Jag tror vi ska börja i själva den kubanska revolutionen. Och kanske den första... det som man nu kan se som kubanska revolutionens början. Det är november 1956. När 82 revolutionärer stiger på en båt som heter Granma. Det är för att jag tror den de köpte båten av hade en mormor som de då döpte den efter. Granma, den här båten. Kände jag sen genom hela den kubanska historien. Steg båten på båten Granma utanför Mexikos kust. Och skulle följa då, de skulle ta sig till Kuba på båten och skulle följa en samma väg som den kubanska revolutionären Martí hade gjort den 1895 när han lanserade frigörelsekriget från Spanien. Och väl på Kuba skulle de mötas av en grupp som med material och mer människor som Celia Sanchez, som idag ni kan hitta på kubanska mynt, som är en viktig av de tidigare revolutionärerna. De skulle mötas av henne. De hade planerat distraktioner för att distrahera diktatorn Batista, så att det första han som skulle hända när de kom skulle inte vara att de blev mördade av Batista. Det som faktiskt hände med de 82 revolutionärerna på båten Granma, det var att dels var de alldeles för många på en alldeles för liten båt, så att det gick förfärligt långsamt. De blev drabbade av dåligt väder, båten var på väg att kantra och dessutom läckte de. Så att de blev 2 dagar sena kom de fram till Kuba. Då hade de redan alla de här distraktionerna skett, och istället för att distrahera Batista så hade det varnat Batista. Utav de 82 personerna var det bara 16 personer som tog sig till Sierra Maestra, där de lanserade gerillakriget därifrån. Och bland de här 16 personerna fanns då namn som är välkända för oss idag. Ni har Fidel Castro, Raul Castro och inte minst Che Guevara bland de här personerna. Och det de kämpade för, det var för det första jordreform för bönderna på landsbygden, att ta helt enkelt de stora godsen, dela ut dem bland fattigbönderna. Det var en konstitution som garanterade rättigheter för arbetare och bönder. Och det var frigörelse från imperialismen, det vill säga USA-imperialismen. Och för att åstadkomma allt det här såklart, störta diktatorn Batista. Och på Batistas Kuba under 1950-talet så bodde 60% av befolkningen ute på landsbygden i hyddor med stampat jordgolv, utan rinnande vatten, utan elektricitet. 4% hade råd med kött, 2% hade råd att käka ägg. Det var situationen. På arbetarklassen i städerna gick 1 miljon arbetslösa. Mellan 52 och 53 hade lönerna sjunkit med 40%. Det fanns stora lyxhotell i Havanna. Amerikaner som reste dit vältrade sig i lyx. Gick till såklart till prostituerade som inte hade något annat val för att överleva än just att prostituera sig, att sälja sig själva. Massiv fattigdom bredvid enorm lyx, och allting såklart styrt av amerikanska företag och även av amerikansk maffia, inte minst i Havanna. USA ägde 90% av alla gruvor, de ägde 80% av alla offentliga anläggningar, de ägde 50% av järnvägarna och så vidare och så vidare och så vidare. Den amerikanska ambassadören skröt om att han var den näst mäktigaste personen i landet efter diktatorn Batista. Och för de här revolutionärerna nu som hade tagit sig till Kuba, som skulle lansera ett gerillauppror från landsbygden. För dem, och det är värt att gå in lite, bara en liten fördjupning på det, för dem var kommunistpartiet inget alternativ vid den här tidpunkten. Kommunistpartiet på Kuba hade faktiskt 20 år tidigare, under 30-talet, hade lett fackföreningar. Det hade varit bland de viktigaste kommunistpartierna i Latinamerika. Men kommunistpartiet, och det här hoppas jag kanske någon annan kan gå in lite mer på i diskussionen, för jag hinner inte riktigt här, men de hade tvåstadieteorin.
Det innebär att de gick på jakt, ständig jakt, efter någon slags progressiv borgerlighet som de kunde samarbeta med. Så först försökte de upprätta samarbete med den USA-stödda diktatorn Machado. När han väl försvunnit på grund av en generalstrejk arbetarklassen genomförde, så försökte de upprätta ett nytt samarbete från 38 och framåt med Batista. Med diktatorn Batista försökte de upprätta samarbete. De gjorde det också. I valet 1940 förespråkade kommunistpartiet en röst på Batista. Under 40-talet, under andra världskriget, hade de två ministrar i Batistas regering och så vidare. De fick en radiokanal på köpet. De fick kontroll över fackföreningen också, vilket de använde till just att lämna över för radikala fackföreningsaktivister till Batista. För revolutionärer på Kuba under 50-talet, för verkliga revolutionärer, så var kommunistpartiet inget seriöst alternativ helt enkelt på grund av allt detta. Utan det de såg till då snarare hellre, det var just Kubas egen revolutionära historia. Det var bland annat Martí och därifrån kom också inspirationen för gerillakrigföringen. Men man kan säga gerillakrigföringen, det är egentligen bara ena sidan av den kubanska revolutionen. Jag hinner inte gå in så mycket på detaljerna här, men man kan bara nämna en sak. De hade en person som ansvarade för organiseringen bland arbetare, Frank Pais. När han blev mördad av Batista i juli 1957 så ledde det omedelbart till att man utlöste en generalstrejk i hela Santiago de Cuba. 60 000 människor deltog i begravningståget. Det här är ett år efter att gerillaupproret har inletts. Och det visar vad redan nu, 1957, var folkets sympatier ligger. Det är definitivt inte hos Batista, utan tvärtom så har då gerillarörelsen och deras delar i städerna börjat få en väldigt stor sympati vid den här tidpunkten. Men ni vet, en diktator kan se väldigt mäktig ut på pappret. Batista, sommaren 1958, bestämmer sig för att nu får det räcka. Han ska kväsa alla gerillorna runt om i landet. Han skickar ut 12 000 soldater på landsbygden för att helt enkelt mörda varenda gerillasoldat. Och de var ju långt mycket bättre beväpnade än vad gerillorna var. De var antagligen långt fler på den delen också. Men som jag tror Niklas påpekade igår, så spelar moral en ganska viktig roll i krig. Vad är det de här soldaterna skulle kämpa för? Ska de kämpa för svält? Ska de kämpa för fattigdom? Ska de kämpa för USA-imperialismen? Det var det de skulle kämpa för. De skulle kämpa för Batista. Det finns en ögonvittnesskildring som förklarar ganska väl vad det var som hände med de här 12 000 soldaterna som Batista skickade ut för att krossa gerillan. Det är från när soldaterna kommer fram till en by, så beskrivs händelserna så här. Soldaterna skyndar sig ut från lastbilarna och snubblar över varandra i sin desperation efter att nå närliggande park där det fanns ett kokosnötsträd. Soldaterna klättrade som apor och slog ner varenda kokosnöt som de öppnade med sina bajonetter och slukade som om någon skulle ta dem ifrån dem. Deras vanvett hade en enkel förklaring. De svalt. Generalen hade sålt deras matransoner. Och ni vet, det är så här att i alla klassamhällen så kommer militären att spegla stämningen och idéerna i de olika klasserna. Och i det här ruttna kubanska kapitalismen så speglade såklart generalernas medvetenhet, den ruttna borgarklassens medvetenhet. Så okej, de kanske fick pengar för att de skulle skicka ut soldater på landsbygden till krossa gerillor. Det de gjorde var att de la pengarna i egna fickor. I egen ficka så fick soldaterna klara sig bäst de ville helt enkelt. Den här mäktiga staten till synes som Batista hade, den smälte bort. Ställda inför ett enat folk egentligen. Ställda inför en vilja av stål här. Och nyårsafton 1958 så intar Che Guevaras styrkor Santiago de Cuba, och Batista flyr. 1 januari 1959 försöker USA installera en marionett, ny marionett på plats istället. Men man utlyser generalstrejk på hela Kuba. Hela landet stannar och den här kuppen fallerar innan den ens har börjat.
Istället, från och med den 1 januari 1959, så ligger hela makten i gerillans händer. Den gamla borgerliga staten är krossad. Men det är också värt att påminna om en sak. Och det är att före den kubanska revolutionen, och även under de första månaderna, om ni lyssnar på vad den som var den viktigaste ledaren här vid den här tidpunkten, Fidel Castro, om ni lyssnar på honom i intervjuer och så från den här perioden, så kommer ni notera att han nämner bara socialism och kommunism i ett enda sammanhang. Han nämner bara socialism eller kommunism för att förneka att han är socialist eller kommunist. Han är inte socialist eller kommunist. Han är en ärlig förespråkare för arbetares och bönders rättigheter, men han tror att vi ska kunna genomföra det inom kapitalismen. Han vill bli av med imperialismen, men han ser inte till Sovjetunionen, han ser det absolut inte till kommunistpartiet av de skälen jag förklarade innan. Och gerillan, den första regeringen som gerillan tillsätter 1959, är en liberal regering. Den första premiärministern man tillsätter den 5 januari 1959 är en liberal som senare blir ledare för exilkubanerna i Miami. Han blir senare ledare för grisbuktsinvasionen. Men så att man försöker samarbeta här i början med en del av borgarklassen på Kuba. Men det är det att liberaler kan ibland säga att de är för demokratiska rättigheter i det abstrakta. Men då de kan ibland säga att de kan till och med vara för vissa rättigheter för arbetare, vissa bättre villkor och så. Men det finns ju en sak som alltid går före allting annat för. Det är kapitalisternas vinster och det är privategendomen. Och det man kan säga att styrkan som ledarna för den kubanska revolutionen hade, det var inte egentligen deras idéer främst. Styrkan som de hade, det var att de var hängivna arbetarnas och böndernas sak. Och de har ju vid det här laget, det finns ingen statsapparat. Borgarklassen har inga beväpnade trupper att lita sig på. Och nu har de egentligen hela makten i samhället i sina händer. Så oavsett de här liberalernas protester, oavsett vem som sitter som president eller premiärminister, så sätter de igång och genomför sitt program, helt enkelt. Och man halverar hyrorna, man förbjuder vräkningar, man höjer minimumlönerna, man sänker lönerna på topparna i staten, och kanske den allra viktigaste av de första reformerna, vilket är att man genomför en storskalig jordreform. Man ger jorden till den som arbetar på den. Det är parollen för jordreformen. Och det är privategendomen. Det är när man nu börjar ge sig på privategendomen. Det är det som blir gränsen för liberalerna. Det är det som är gränsen för USA-imperialismen. Och resterande liberaler, de lämnar, kan man säga, första halvåret under 1959. Kanske in på juni, juli, augusti. Så bara försvinner de en efter en helt enkelt. För att de kan inte stå för den här politiken som faktiskt tar från de rika och ger till de fattiga helt enkelt. Det vägrar de stå för. Och det är gränsen för USA-imperialismen såklart. För när man tar storgodsen på landsbygden och delar ut dem bland bönderna. Vems storgods är det? Jo, det är de amerikanska företagens storgods som man tar såklart och delar ut bland bönderna. Vilket den amerikanska imperialismen inte accepterar. Och från och med, kan man säga, andra halvan av 1959 så börjar då USA förbereda för att med vilka medel som man än kan störta den revolutionära regeringen på Kuba. Och man kan säga att det är väl egentligen då tre faktorer här som pressar den kubanska revolutionens ledare i riktning mot socialism. Det är för det första alltså att de är hängivna arbetarklassens sak. För det andra att USA-imperialismen då helt enkelt tvingar, det är USA-imperialismens handlingar tvingar dem då att börja närma sig någon annan istället, vilket blir Sovjetunionen. Och sen för det tredje också trycket från massorna. Som hela tiden under den här perioden går ut på gatorna gång efter gång på gång och såklart hyllar de förslagen som man tjänar på, arbetare och bönder, och som kräver olika liberala ministrars avgång och så vidare. Det är massorna som spelar en nyckelroll i hela den här processen för att skicka den kubanska revolutionens ledare framåt. Och USA genomför sedan den här blockaden som man inför steg för steg under 1960 egentligen.
Och Fidel Castro svarar på ett ganska enkelt sätt på det. Ni vet, den viktigaste exporten som Kuba hade var socker. Så när USA ska blockera Kuba, när de ska sabotera den revolutionära regeringen, så blockerar de sockret. Så vad Fidel Castro säger är, de kapar vårt handelskvot kilo för kilo. Vi tar deras sockerfabriker en efter en. Och man tar inte bara sockerfabrikerna. För att USA använder alla resurser de har såklart till att sabotera ekonomin så mycket som möjligt. Så man börjar med sockerfabriken, man tar steg för steg hela industrin. Man tar alla kontrarevolutionärers egendomar, tar man över. Och man tar exilkubanerna i Miami, man tar deras egendomar. Och vad händer om man tar USA-imperialismens kontrarevolutionär och kontrarevolutionärernas egendomar? Jo, man exproprierar borgarklassen. Och det är det som händer, man avskaffar kapitalismen. Det är det som händer i Kuba under 1960, egentligen, steg för steg. Utan att man har det som mål egentligen. Och mot slutet av 1960 så är i stort sett hela ekonomin nationaliserad. Under arbetarnas och böndernas kontroll. Och man har bildat en arbetarstat. Man har tagit de första stegen mot socialismen. Och det mest slående med detta, det är att alltså, det är då en regering som kommer till makten på ett borgerligt program. Ett borgerligt, inte ett borgerligt program som vi känner det idag. Ett program för en borgerlig revolution. Man ska upprätta en modern, självständig nationalstat. Egentligen självständig från imperialismen, som ska genomföra jordreform och så vidare. Men för att överhuvudtaget kunna genomföra detta så måste man då börja genomföra den socialistiska revolutionens uppgifter. Det är det som kallas den permanenta revolutionens teori, det här som förstås framåt Trotsky, jag hoppas också kanske att någon av tiden går in på den mer i diskussionen. Men ni vet, idioterna i CIA och i den amerikanska härskande klassen, och för den delen exilkubanerna i Kuba, de trodde ju att detta var impopulärt. När man tog bankerna och storföretagen och sockerfabrikerna och så vidare på dem och gav dem till arbetarna och bönderna, så trodde de här idioterna att arbetarna och bönderna inte skulle gilla det. Så de gjorde en plan, och det var att de då skulle skicka en som en elitstyrka till det som passande nog har namnet Grisbukten, på 1500 personer, som man då hoppades genom sin invasion skulle kunna väcka det kubanska folket då, till att störta den här revolutionära regimen. Så det som hände, det var att de då beväpnade 1500 exilkubaner som man skickade dit till Grisbukten, och som fick fullständigt stryk, såklart. Varför skulle kubanerna kämpa för att återinsätta sina gamla förtryckare när man äntligen har nått frigörelse? Man dödade 300 av dem, 800 togs till fånga. Och man publicerade sen då statistik på de här 800 personernas egendomar. Och det säger någonting om det gamla Kuba mot det nya Kuba. Bland de här 800 personerna som man har tagit till fånga från exilkubanerna, de ägde tillsammans, de här 800 personerna, ägde 2 banker, 5 gruvor, 10 sockerfabriker, 70 industrier, 10 000 bostäder. Då tänker man, fan, de måste flytta ofta, de här. Och inte nog med det, de bredde ut sig rätt bra också. De ägde 370 000 hektar jord. 800 personer som då hade varit idiotiska nu att försöka invadera Kuba. Men ni vet, alltså det här, vad innebar Grisbuktsinvasionen och det fullständiga besegrandet med den, av den? Det innebar att en liten ö stod upp mot världens mäktigaste imperialistmakt och vann. Och det är det den amerikanska imperialismen aldrig kommer förlåta den kubanska revolutionen eller det kubanska folket för. De stod upp mot dem och vann. Och det här sände ju chockvågor över hela jorden när det här hände. Inspirerade folk över hela jorden till att man faktiskt kan stå upp mot dem och vinna. Och den planerade ekonomin på Kuba lade grunden för enorma framsteg. Alltså, man utrotade såklart svält, utrotade arbetslöshet, avskaffade all typ av prostitution och så vidare. Alla de här plågorna som hade plågat samhället
Ja, ända sedan kapitalismen infördes. Man införde gratis sjukvård, gratis tandvård, gratis barnomsorg, vilket vi för övrigt inte ens har i Sverige. Man, i bostadsfrågan, jag gissar att de flesta här är bekanta med bostadssituationen här i Sverige. På Kuba löste man det. Den var katastrofal för. Men efter kubanska revolutionen hade alla en egen bostad. De allra flesta människor, de hade betalt hyra år efter år till någon kapitalist. Nu sa man att om du betalar hyra i tillräckligt många år, då äger du din bostad. Så man hade sin egna bostad allihopa. Man löste bostadsfrågan. Jag vet inte om ni har hört den här låten av Björn Afzelius, Tankar i Havana. Och ni vet att han bara sjunger om och om igen. Jag tänker på hur vi har det här hemma. Och det är det man tänker när man ser de landvinningar som den kubanska revolutionen lyckades med. Och för kvinnor, det är sånt brutalt kvinnoförtryck för revolutionen. Det som många kvinnor på Kuba sa, alltså var den främsta landvinningen, och det kan ju verka som en liten sak, men det var efter den kubanska revolutionen fick man faktiskt bestämma själv vem man skulle gifta sig med. Och på det, inte bara det, man fick gratis luncher i skolan för barnen. På arbetsplatserna kunde man köpa billiga luncher. Det är ett helt annat samhälle där. Och vi ska se, där är det. Ja, man fick äldreomsorg, pensioner till och med. Och ni vet, USA, de talar alltid väldigt fina ordalag om demokrati. Särskilt demokraterna excellerar i det här med att prata om, ni vet, mänskliga rättigheter. Alla människors lika värde och så vidare. Den amerikanska imperialismens verkliga ansikte kan däremot framkomma i deras handlingar, och de framkommer till och med lite uttalande då och då. Vi kan läsa från en officiell promemoria från den 6 april 1960. De skriver så här: alla åtgärder möjliga måste vidtas för att försvaga Kubas ekonomiska liv. Stoppa pengar och material från att nå Kuba. Sänka lönerna. Orsaka hunger, desperation och regeringens störtande. Där har ni det, precis deras verkliga ansikte. Orsaka hunger, desperation och regeringens störtande så att vi kan lägga rabarber på Kuba igen. Det är egentligen vad man säger. Men fram till 1991 så kunde de, USA hade en brutal blockad, precis som de har nu också, vi kommer inte det sen. Fram till 1991 så kunde Kuba delvis arbeta runt den här blockaden genom ett nära samarbete med Sovjetunionen. Men det är värt att tillägga att det här samarbetet med Sovjetunionen är inte bara positivt. Sovjetunionen är en helt annan diskussion. Men det är ju alltså en deformerad arbetarstat. En arbetarstat där man visserligen har gjort sig av med kapitalismen och borgarklassen. Men det är en stor byråkrati som ligger som en koloss ovanför samhället. Och från Sovjetunionen så hämtade Kuba också en del byråkrati. Man hämtade också en ganska byråkratisk modell för planeringen av ekonomin. Man anpassade sig så småningom också efter Sovjetunionens utrikespolitik. Man kan säga de första 8 åren fram till Che Guevaras död så har man en självständig utrikespolitik. Man försöker sprida revolutionen. Visserligen genom guerillataktiken, det är en lite annan fråga, men man försöker sprida revolutionen till andra länder. Efter Che Guevaras död 1967 så svänger man till höger egentligen, kan man säga. Man svänger till det som kallas fredlig samexistens, anpassar man sig till, som Sovjetunionen har. Alltså helt enkelt att man ska fredligt samexistera med den kapitalistiska omvärlden. Man ska inte förespråka direkt en socialistisk revolution i andra länder. Men däremot så stöttar man då befrielserörelser. Om någon har tid att gå in på det, så är det värt att nämna till exempel Kubas roll i Angola, Kubas roll i Algeriet, den rollen man spelar i Kongo och så vidare. Den enorma rollen som Kuba spelar gång på gång i att stötta olika befrielserörelser från imperialismen. Men i alla fall, 80% av Kubas handel fram till 1991 är med Sovjetunionen. Så när Sovjetunionen kollapsar så leder det såklart till en fullständig kollaps av den kubanska ekonomin. Exporten minskar med 79%.
Importen minskar med 75%. BNP minskar med 40% inom loppet av 4 år. Alltså en fullständig ekonomisk katastrof där. Men det säger någonting också om revolutionens överlevnadskraft. Det är styrka att den lyckas överleva genom de här åren. Och det är några punkter som är centrala. För det första att ledarskapet helt enkelt inte ville återinföra kapitalismen. För det andra, och det är minst lika viktigt, massorna vill inte återinföra kapitalismen. De såg ju hur det var i de omkringliggande länderna. Man visste hur det är i Haiti, i Nicaragua och så vidare. Och de kunde ju se vad alternativet var. Och för det tredje då, man lyckas, det man gör under den här perioden, det är att man drar in massorna i beslutsfattandet egentligen. Man bildar, det kallas arbetarparlament, bildar man. Man bildar olika råd som arbetarna kan delta i. Man lyssnar på vad arbetarna säger under den här perioden. Man är tvungen däremot att vissa av de land, man kan säga vissa, man måste genomföra vissa nedskärningar, måste införa vissa avgifter. Och man måste ta vissa steg tillbaka vad gäller planekonomin. Man måste börja öppna upp en viss begränsad marknad, för man måste nu få in dollar. För att det är det enda sättet som man kan köpa varor på den internationella marknaden. Men man lyckas behålla revolutionens landvinningar. Det är det som är det centrala under den här perioden. Man kallar den speciella perioden under 90-talet då. Och vad man lyckas då åstadkomma, det är att man trots den här extrema isoleringen som man nu drabbas av från 90-talet och framåt, så har man då fortfarande lägre spädbarnsdödlighet än vad USA har. Man har högre läskunnighet än vad USA har. Man har gratis universitetsstudier, vilket studenter i USA bara kan drömma om just nu. Man har bland de högsta andelarna läkare per capita i världen, och kanske inte den högsta andelen. Och vår främsta uppgift, och det är värt att säga om och om igen, det är att försvara den kubanska revolutionen. Och det gör vi genom att berätta sanningen. Det är inte så mycket konstigt än så. Om en revolution som har hållit ut trots den värsta och längsta blockaden i historien. Men det är också viktigt att säga i det här läget att Trump har gjort den här blockaden värre, och Joe Biden har fortsatt med Trumps åtgärder. Och de har inte gjort den lite värre, det är stor skillnad. Så då har Trump genomförde 240 olika åtgärder för att helt enkelt kväsa Kuba. Och där har man ett par viktiga av dem, det går nog att rädda sådana hela dagen. Ett par viktiga är att man stoppade möjligheter för kubaner att skicka tillbaka, kubaner i USA, att skicka hem pengar till Kuba. Vilket annars har varit en inkomst på ett par miljarder dollar per år för Kuba. Genomförde en lag som faktiskt togs redan 1996, men som aldrig blivit genomförd, just för att den är så absurd. En lag som säger att ett företag som handlar med ett företag på Kuba, som handlar med ett företag som tidigare då har varit amerikansk egendom för 70 år sedan. Ett företag som handlar med ett företag på Kuba, var det än är i världen, kan stämmas, dras inför amerikansk domstol. Så det betyder alltså att USA kan stämma vilket land i helst som världen i amerikanska domstolar. För saker och ting som inte ens rör USA. Det här är liksom, enligt alla den borgerliga rättsstatens normer, så är det fullständigt rättsvidrigt. Jag får bara ta ett exempel på vad det här innebär i praktiken. I början av pandemin så har vi en kinesisk kapitalist, Jack Ma, ägare av Alibaba, som skulle göra lite reklam för sig själv. Så han gör så som kapitalister gör ibland. Han skickar iväg då lite medicinsk utrustning, vilket var brist på i början av pandemin. Skickar iväg det till lite olika länder runt om i världen, bland annat Kuba. Han anlitar ett kolumbianskt fartyg för att skeppa den här skyddsutrustningen, eller medicinska utrustningen, till Kuba. Och det här kolumbianska företaget skriver på kontraktet, och sen plötsligt bara vägrar de leverera den medicinska utrustningen till Kuba. Varför? Jo, för att om de levererar utrustningen så kan de dras inför amerikansk domstol.
Och det här är den typen av hinder som gubbar möter hela tiden, så klart snart man försöker handla någonting på internationell marknad. Det är extremt svårt att få in varor i landet överhuvudtaget. USA har ju ingenting med det här att göra. Det är en kinesisk kapitalist som ska skicka det via ett kolumbianskt företag till Kuba. Men likväl så stoppar USA leveransen. Och på det då så kan man tillägga, angående den nuvarande situationen på Kuba, så har vi då också coronapandemin. Ni vet, Kuba är beroende av turism för att få in dollar i landet, återigen för att kunna handla på de internationella marknaderna med viktiga varor. De var tvungna att tillfälligt stänga landet för att skydda sig mot coronaviruset, och de går fortsatt ju såklart i arbetare och löner och så vidare under pandemin. Men det har ju lett till stor brist helt enkelt. Så vi har alltså en ekonomisk kris, vi har den längsta och värsta blockaden i historien, och vi har en väldigt liten ö här som försöker stå upp. Men de har producerat två egna vaccin. Jag vet inte om ni har sett det. Kuba har producerat två egna vaccin mot coronaviruset, och på 4 månader så har de vaccinerat hela befolkningen med 2 doser. Det är helt otroligt. Men blockaden orsakar problem. Så du har problem med strömavbrott på Kuba. Du har problem med brist på varor och grundläggande mediciner. Så folk tvingas köa ibland i timtal för att kunna få tag på rent grundläggande grejer. Och det här förvärras också av 2 saker på Kuba, som är också viktiga att ta upp. Det finns ingen arbetardemokrati egentligen att tala om på Kuba. Det har varit ett problem ända sedan början av revolutionen. Redan 1962 så pratade Che Guevara om det problemet, att det var många arbetare som... Man har problem med stor frånvaro på arbetsplatserna. Och han sa, Che Guevara sa då att alltså problemet är inte arbetarna. Problemet är vi i myndigheterna, och problemet är arbetarledarna. Vi har blivit verkliga byråkrater. Det är så han uttryckte det. Och ni vet, det är fel att säga att det inte finns någon yttrandefrihet i Kuba. Det finns diskussioner överallt i det kubanska samhället, hela tiden. En kamrat från Internationalen, Jorge Martin, påpekade att om man har en diskussion mellan 3 olika kubaner, så kommer ni ha 5 olika åsikter. Alltså... Det är inte egentligen frågan. Det är kring kongressen på det kubanska kommunistpartiet 2008. Där deltog 9 miljoner människor i diskussionen om de olika dokumenten. 9 miljoner i en befolkning på drygt 11 miljoner. Men problemet är det att det finns inget sätt för arbetarna att fatta beslut. Det finns inga sovjeter, det finns inga arbetarråd. Det finns inget sätt för dem att fatta beslut om, du vet, skriva motioner som man fattar beslut om. Välja representanter som i sin tur fattar beslut om de här motionerna och så vidare. De här systemen finns inte. Och man säger samma sak på arbetsplatsen. Man brukar säga att arbetarna är de som har kontrollen i sista hand. Men sen är det vissa som då påpekar, ja, de har i sista hand kontrollen över beslut på det sättet att de är de sista blir tillfrågade. Och det är det arbetarna har egentligen ingen kontroll. Det innebär att man kan inte heller förhindra korruption. Man kan inte heller förhindra byråkrati. Man kan inte förhindra olika karriäristiska element. Och det här förvärras också av att en del av ledningen på Kuba nu ser till det man kallar för den kinesiska modellen. Eller på Kuba, så på grund av att Kina har återinfört kapitalismen under byråkratins kontroll. Det här är uppenbarligen inte populärt på Kuba, så därför har man börjat kalla det för den vietnamesiska modellen istället. Men det betyder precis samma sak. Och det är alltså helt enkelt åtgärder i riktning mot att återinföra kapitalismen, som en del av ledningen ser till. Och det är så i en sån här situation, i den extrema isoleringen som man är, så är det oundvikligt att man måste öppna upp en viss marknad för att få in investeringar, för att få in dollar och så vidare. Men problemet är att ledningen har gått mycket längre än så. Och det enda som egentligen hindrar att man går ännu längre än man har gjort, det är att det helt enkelt är så impopulärt bland arbetare och bönder och så vidare. Och det finns en växande ojämlikhet nu på Kuba. Där man har företag som konkurrerar sinsemellan, och det inkluderar också statliga företag. Man har arbetare som får mer i lön om de arbetar på produktiva företag med hög produktivitet. Än inte, om man planerar ekonomin numera sedan
senaste kongressen så planerar man ekonomin efter produktivitet, inte efter behov. Man tillåter nu sedan augusti i år så tillåter man också företag på landet som kan ägas av en enskild person med upp till 100 anställda. Så det här är ganska långtgående. Det är ganska långtgående åtgärder som kan vara början på alltså privat ackumulation av pengar. Sen kongressen 2017 så har kommunistpartiet antagit idén om marknadssocialism, säger man, som officiell ideologi för kommunistpartiet. Man talar om blandekonomi, vilket egentligen betyder ju kapitalism. Liksom. Och vad det här är, detta är ju grunden för tillväxten av en småborgerlighet och grunden för tillväxten av kapitalistiska element på Kuba, som såklart börjar göra sina intressen gällande. Och när man läser till exempel, alltså läser om de här reformerna nu senast från augusti, jag läste om dem i svenska, när man läste dem i svenska medier, så ser man ju hur de här, du vet, de borgerliga ekonomerna slickar sig om läpparna. Alltså, vi har till exempel en ekonom som arbetade tidigare, som nu arbetar i USA, han heter Pavel Vidal. Han har tidigare arbetat på centralbanken på Kuba. Han sa så här: inom ett fåtal år kommer den icke-statliga sektorn ha majoriteten av alla anställda inom ekonomin. Man ser här vad imperialisterna hoppas på, vad det är de ser framför sig för möjligheter. Och bakom honom står såklart de här gangsterkapitalisterna i Miami och väntar på sin chans att roffa åt sig egendomen igen. Och de är otåliga. De försöker pressa regeringen med alla metoder de kan. I somras så lanserades en kampanj som hette SOS Kuba. Ni vet problemen, man har haft problem med ström, med strömavbrott, med brist på varor och så vidare. Och då lanserade de då en kampanj, USA-imperialismen, ihop med vissa kapitalistiska element på Kuba. En kampanj som heter SOS Kuba. Alltså SOS, ni vet, räddningsalarm. Det är det mest slående hyckleri man kan tänka sig. Ni har brist på grundläggande grejer. Och de som orsakar bristen, de lanserar en kampanj för att rädda Kuba. Inte för att häva sin egen blockad, uppenbarligen är inte kampanjen för. Utan det är för att de ska få möjlighet att göra militär intervention. Eller hota, eller sätta ännu mer press. Det är det handlar om såklart. I Sverige såklart så hakar de ju på den här kampanjen. Ni läser de svenska medierna om det som hände i juli förra året. Så kommer ni på USA-imperialismens bild och ingenting annat. Det här kulminerade i demonstrationer den 11 juli. De ledda av kapitalistiska element. Parollerna, de viktigaste parollerna, det var alltså död åt kommunismen, ner med diktaturen, patria i vida, vilket alltså, det är lite som patria i vida, det låter ju ett så bra fosterland och liv. Det är lite som att säga all lives matter istället för black lives matter. Det revolutionens paroll var patria och muerte, alltså de patria i vida. Och så vidare. Det är alltså helt enkelt reaktionens paroller på Kuba, det är de som dominerade. Och det var 2000 personer som gick ut. Detta var de största demonstrationerna sedan 1994. Men det är värt att säga också att när presidenten Díaz-Canel kallade till motdemonstrationer för att försvara revolutionen, kom 100 000 till Havannas gator. Och det är en del av de 100 000, det är folk som är helt lojala till regimen. En del är väldigt kritiska till regimen. Men de vill försvara revolutionen och därför kommer de dit. Och det visar ju det enorma stödet som finns på den kubanska revolutionen för att bevara revolutionens landvinningar på Kuba. Men problemet är det att i de här demonstrationerna, så det fanns ju ett element av att USA, de hade kampanjen SOS Kuba, man försökte bygga en hysteri. Liksom. Men det var inte bara kapitalistiska element som deltog i de här demonstrationerna, det var också vanliga ungdomar och arbetare till viss del som deltog i detta. Och nu på måndag den 15 november så planeras nya protester, alltså om 2 dagar planeras nya protester på Kuba. Det är en organisation som heter Archipiélago, som leds av en dramatiker som står bakom det här. Och de säger att de då vill ha konsensus, de vill ha debatt, de vill ha demokrati. De säger att de enda vi inte har tolerans för, det är de som står för våld
Men det låter ju väldigt underbart. Vi ska både ha konsensus och debatt. Det bästa av alla världar liksom. Den här dramatikern som då levde i Archipelago, han är också med och leder en annan organisation. Den heter Cova Proxima. Föga förvånande är det här en organisation för att återskaffa kapitalismen på Kuba. Han leder den här Cova Proxima ihop med till exempel ledaren för direktoratet för ett demokratiskt Kuba som finansieras av USA och som under protesterna i somras krävde att USA skulle intervenera militärt på Kuba. De enda vi inte har tolerans för, de som förespråkar våld. Förutom om våldet kommer från USA-imperialismen såklart. Det är en annan person som är med i den här organisationen, är en representant för PP i Spanien som Partido Popular, som våldsamt förtryckte Katalan. Vi har såklart en annan grupp som stöttar den här demonstrationen nu på måndag. Och det här är viktigt att alla känner till, att ni ska känna till den karaktären på demonstrationen som kommer att ske, för att det här kommer säkert stå i svenska medier också om det. En annan grupp som stöttar den här demonstrationen på måndag är det som kallas Rådet för en demokratisk övergång på Kuba, som då till exempel förespråkar, och det här står i deras program, på en gångs skull så skriver de ut vad de faktiskt tycker, att man ska privatisera de statliga företagen och jorden. Och att man ska, det här står alltså uttryckligen, att man kompenserar för den revolutionära periodens exproprieringar för att förbättra relationen till USA. Alltså fullständig underkastelse till USA. Det är det de förespråkar. Öppet. USA-imperialismen har såklart gått ut och gett sitt stöd, sitt fulla stöd. Det är inte så ofta USA-imperialismen går ut och ger sitt stöd till demonstrationer. Förutom det gäller deras egna intressen. Men gör det nu på måndag också såklart. Om ni förtrycker den här demonstrationen så kommer det bli fler sanktioner. Jag vet inte varför det aldrig blir några sanktioner mot Saudiarabien eller Colombia när de förtrycker demonstrationer, generalstrejker, eller Lenin Moreno när han förtryckte kampen mot Ecuador eller någonting annat. För USA-imperialismen är ju för demokrati i betydelsen det amerikanska kapitalets diktatur. Det är det de är för. Så att USA gör på det här sättet, det är egentligen ingenting nytt. De har ju till och med en särskild budgetpost, alltså USA, för att sprida det de kallar för demokrati då. Så USA-imperialismen styr, de har en särskild budgetpost för det, officiellt. Men det är den ekonomiska krisen på Kuba som gör att det här kan få genomslag. Och på Kuba så ses det här mycket riktigt som en varning, den här situationen. En varning, och de här demonstrationerna, och att de har, alltså, det är inga massor som kommer ut. Men att de ändå kan ske, det ses som en varning för situationen framåt. Det har kommit tre intressanta artiklar i den kubanska pressen som jag vill lyfta fram här innan jag avslutar. Från en tidning som heter Latissa, som säger så här, att vänstern måste mobilisera ett alternativ till högerns kampanj. Och de säger att vi måste mobilisera, inte bara då mot den direkta, uppenbara kontrarevolutionära högern, inte bara direkt mot imperialismen. De säger att vi måste också mobilisera mot det de kallar för den institutionella kontrarevolutionen. Vilket betyder den delar av byråkratin som vill återinföra kapitalismen på Kuba. Och vi måste svara på, den delen som vi går till kapitalismen på Kuba, alltså de delar som svarar på imperialismens attacker nu med mer kapitalism helt enkelt. Det finns en annan artikel som är intressant, av samma författare. Han säger, det som behövs, det vi måste ge, den lösningen som behövs, det är att vi måste ge mer makt i folkets och i arbetarklassens händer. Det behövs mer kontroll underifrån, säger han. Och egentligen så är det här min uppfattning, och detta är ju egentligen i linje med de åtgärderna man vidtog under 90-talet, som skulle vara absolut med, du vet, arbetarparlament och sådär. Som skulle absolut vara ett steg i rätt riktning. Men man måste tillägga det att verklig arbetardemokrati handlar inte om mer kontroll eller mer makt i folkets händer. Verklig arbetardemokrati är fullständig kontroll över ekonomin. All makt i arbetarklassens händer. Och det här är inte bara en politisk fråga. Det är en politisk fråga också. Men det är ju väldigt mycket en ekonomisk fråga där. Det är arbetarklassen som vet hur saker produceras.
Det är arbetarklassen som vet var det finns flaskhalsar. Det är arbetarklassen som vet var, det, var saker inte fungerar effektivt. Det enda sättet att öka produktiviteten, att effektivisera, det är att involvera arbetarklassen massivt. Men, och det är ju att arbetarklassen måste känna sig som de verkliga ägarna av produktionsmedlen och av samhället. Det är Trotsky som formulerade det som han sa, att planekonomin behöver demokrati på samma sätt som den mänskliga kroppen behöver syre. Och det är rätt så bra sätt att beskriva det på. Och ett första steg, Kuba, det skulle vara att man använder de faktiskt redan existerande massorganisationerna som finns i landet. Till exempel finns det CDR, Kommitté för revolutionens försvar. Och som skulle kunna organisera massmöten. Massmöten där man gör fördelningen av grundläggande varor, där man lanserar en kamp mot spekulationen, där man diskuterar hur produktionen ska gå till. Och ur det så kan vidare organ växa för arbetarkontroll. Men det räcker ju också, och det här måste man tillägga, arbetardemokrati skulle gå en bit för att lösa ekonomiska problem på Kuba. Men det är absolut inte tillräckligt. Det räcker att man bara tar, alltså ni förstår, det här är en liten ö. Och som har världens mäktigaste imperialistmakt emot sig, och för den delen EU och alla andra. Liksom. Och det kom en intressant artikel då i det kubanska kommunistpartiets officiella organ som heter Granma, i deras officiella tidning, som behandlar just detta. De säger helt enkelt att förutsättningarna för att överhuvudtaget göra framsteg i Latinamerika är en socialistisk revolution. Det vill säga, det finns inga möjligheter till framsteg på kapitalistisk basis, vilket är ett första viktigt konstaterande. Nästa fråga är ju, hur ska vi genomföra den här revolutionen? Och vi diskuterar egentligen det vi är här inne på i fredags, igår. Men det är inte bara vi som ser det. Precis den här artikeln betonar precis samma sak. Den enorma klasskamp som pågår just nu på hela kontinenten och har accelererat under de senaste åren. Alltså i Colombia, ni vet, som har varit många år och varit reaktionens fäste i Latinamerika. Vi har haft den största generalstrejken på årtionden i Colombia. I Peru vann en person som kallade, eller ett parti som kallade sig marxistiskt, och en person som var känd för att ha lett en viktig lärarstrejk vann valet. Pedro Castillo. Och vi har såklart det revolutionära upproret i Chile, vi har revolutionära upproret i Ecuador och så vidare och så vidare. Det här visar ju möjligheten att sprida revolutionen till andra länder, den faktiska möjligheten som finns idag. Så för att rädda den kubanska revolutionen och för att sprida den, för att man ska kunna ta nästa steg, det som krävs är för det första att man behåller de viktigaste sektorerna av ekonomin statliga. Vi måste säga nej till alla typer av åtgärder som går i riktning mot att återinföra kapitalismen, som kommer att göra mer skada än nytta, utan tvivel, varenda en. För det andra så behövs det planering av ekonomin efter behov och kontroll av utrikeshandeln. För det tredje så behövs det arbetarkontroll för att avskaffa ojämlikhet, avskaffa korruption. Och sen, men den mest avgörande punkten, och det är såklart det vi måste ta sikte på, det är att sprida revolutionen. Och här, alltså det kan man tillägga, att bara en vänsterregim, bara en regim som ser sig som vänster och som handlar med Kuba, skulle göra stor skillnad. Alltså om, ni vet, det svenska vänsterpartiet är urusla i den här frågan. De har i praktiken tagit USA i imperialismens parti. Om det svenska vänsterpartiet hade varit lite bra i den här frågan och hade kommit till makten och handlat med Kuba, det hade gjort skillnad, bara det. Såklart. Och därför är det också en viktig strid, frågan om Kuba i arbetarrörelsen, att förklara vad det som faktiskt är som händer. Försvara den kubanska revolutionen i arbetarrörelsen. Men vad som såklart skulle lägga grunden för enorma steg framåt, vilket vi har ju bara sett en försmak på det som är möjligt, vad som skulle lägga grunden för enorma steg framåt, det är såklart en socialistisk revolution. Och det är vad Che Guevara och oändligt antal andra människor i historien har gett sina liv för. Och det är den uppgiften som vi har tagit på oss själva här att genomföra. Tack.